Förutom de fantastiska badmöjligheterna på Sunwing Resort finns en mängd aktiviteter. Lolo och Bernies Miniland är barnens egna lekpark. Här är det öppet hus för barn och föräldrar nästan varje dag. Och dessutom ordnas äventyrslekar, ansiktsmålningar och skattjakter. Sunwing Resorts egna maskotar, giraffen Lolo och björnen Bernie, har självklart hittat till Bangtao Beach de också. Och de har fått sällskap av elefantungen Woody, som är alla barnens nya favorit. Ibland hälsar de på barnen i Miniland. Precis bredvid Miniland ligger Play and Chat. Här finns PlayStation, DVD och datorer med möjlighet att surfa, chatta och mejla. När ska man unna sig fantastisk massage om inte i Thailand? Thai-massagen är världsberömd och erbjuds längs stranden eller i resortens egna fitness och spa. På vårt fitness och spa hittar du också skönhetsbehandlingar, styrketräning och aerobics. För stora och små. För barnen ordnas också barnshower på kvällarna. Och så har vi förstås vårt populära minidisco och ministars. Och det är inte första gången ni uppträder tillsammans på den här scenen? Nej. För hela familjen finns våra populära familjeshower. Allt under bar himmel.